När man är sjuk, då finns det inget viktigare än att bli frisk igen. Att vården är nära, att den är tillgänglig, att man får den vård man behöver när man behöver den. Och det är en grundläggande trygghet som varje människa ska känna. Oavsett om man bor i Norrlands inland och ska föda barn, är cancersjuk i Skåne eller behöver tid till en höftledsoperation i Värmland. Vi ser nu dramatiska skillnader mellan landstingen. Klyftan har vuxit sedan Stefan Löfven blev statsminister. 90% får vård inom vårdgarantin i alliansstyrda Halland och Jönköping. Men bara 60% i socialdemokratiskt styrda Norrbotten och Jämtland Härjedalen. Den här ojämlikheten, den klyver Sverige. Det är helt oacceptabla skillnader. Inte minst för den enskilde såklart som drabbas. För oavsett var i landet man bor så ska man ha möjligheten till en tillgänglig vård. Det ska inte skilja beroende på vilken färg som landstingsstyret har. Bara för att man råkar vara sjuk och bo i Norrbotten så ska man inte ha dragit nitlotten till att få vård i tid. Jag vill därför fråga Stefan Löfven, hur kommer det sig att vårdköerna ökat så kraftigt sedan den rödgröna regeringen tillträdde? Hur kommer det sig att socialdemokratiska landsting är betydligt sämre på att korta vårdköer än alliansstyrda? Och varför ska någon som bor i Jämtland få vänta längre på att få den vård man behöver än den som bor i Jönköping?